Visst är det 2 år vi känt varandra? Jag har kollat upp dig. Din bakgrund. Din mamma och pappa som bor i Robertsfors. Mamma var på arbetsförmedlingen. Och farsan är byggnadsledare på byns sovfabrik. Lite problem med spriten, men. Sen har vi stora syster Camilla. Försvunnen sedan 4 år. Jag beklagar. Du kör taxi för att tjäna lite pengar. Så du kan festa mina rika vänner. Det är en annan historia. Jag ska börja jobba med några vänner till Jorge. Från Tyskland. Vi kommer börja importera. Och det kommer ge bra med pengar. Hur mycket? 20 mille. Var tredje månad. Kan jag få ett glas vatten? Får det. Vad tänker du? Han är våldtäktsman. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Gäller alla hela kvällen, ingen åldersgräns. Gäller pang och hot så konsekvent. Att alla som inte dansar är våldtäktsmän. Säg det till tjejen och kompisens vän. Sven. Att den som inte dansar. Du har fått med när jag säger fan, kan inte jag bara ställa mig och gå? Jo, du ska ju bara ställa mig och gå. Men det är det du säger. Min lilla fitta, det var precis på väg upp. Jag vet inte. Håll käften, du lilla fitta off du. Lugn. Du ska veta på det. Alltså. Det är du. Jag vet inte, jag är så säker. Okej, nu här. Kör. Ta det. Alltså, fitta har ju blivit. Förlåt, käften nu, okej. Kolla på han. Kör. Ta det. Alltså nej. Alltså vad är problemet? Du ska resa dig och gå till och dra och hämta ett jävla glas med vatten. Jag vet inte. Vad är problemet då bara? Att du ska gå bara dit då. Bara resa dig och gå. Inte bara börja le. Håll lite på. Vi kan byta annars.